Storytel Original presenterar en ljudbokserie i 10 delar av Christian Holmqvist. Inläst av Fredrik Bärling. Mon Dieu! Gustav den tredje checkar in. Gott folk, till min stora förvåning har jag vaknat efter att ha sovit i 223 år på en kattvind i Gamla stan. Äntligen möter jag mina undersåtar igen. Men de beter sig så egendomligt. Deras kläder är horribla och droskorna morrande monster som framförs av riktiga kanaljer. Världen har blivit så underlig. Men man kan ta sitt eget porträtt på bara en liten sekund. Och allt känns mycket spännande. Gustav den tredje checkar in. En skruvad komedi med historiska bråddjup. Exklusivt på Storytel i juni 2016.